Här på Gauholmen i Norges södra skärgård har legenden om fiskaren länge varit känd. Han visar sig här i trakten när vinden vänder och blåser mot havet. Många har sagt att de sett honom. Men vem han är och vad han vill är det få, om någon, som vet. En tidig morgon begav sig fiskaren ut på redden för att lägga sina nät. Det var i vredesmod som han lämnade sitt hus, då han precis hade bråkat med sin maka. Hon hade tröttnat på skärgårdslivet och ville flytta in till staden. Men fiskaren vägrade. Det här var hans liv och ingen skulle få ta det ifrån honom. Skärgården kring Gauholmen var känd för sina många grynnor och förrädiska undervattensströmmar. Berättelserna om människor som försvunnit spårlöst i det mörka vattnet var många. Men fiskaren var aldrig orolig. Han kände havet lika bra som sin egen hustru. Det sägs att fiskarens fru bedrog sin man med en ung älskare. Det har spekulerats mycket i vad som egentligen hände den morgonen när fiskaren försvann. Men dagen efter fann man hans båt ensamt drivande på redden. Det sägs att när fiskarens fru fick veta att hennes man troligtvis hade drunknat reagerade hon med kall likgiltighet.
Branden hade setts från grannöarna. En fiskare och hans son rodde ut till Gauppholmen för att se om allt stod rätt till. De hittade kvinnan liggande på bryggan. Hon befann sig som i trans. Hon tillfrisknade aldrig utan slutade sina dagar på fattighuset. Fiskarens hus stod tomt i många år efter den mystiska händelsen på ön. Det var inte förrän en segelmakare vid namn Rets och hans fru flyttade in som huset återigen levde upp. De hade nyligen tagit sig ur en svår äktenskapskris och beslutat sig för att starta om på nytt i den vackra skärgården. Men det idylliska ölivet skulle inte vara länge. Fru Rets var en kvinna som var van vid att vara ensam om kvällarna när hennes man arbetade. Men hon var så skrämd av upplevelsen att hon bad en väninna om hjälp att ta reda på vem eller vad som objuden gästade hennes hem. Rets gjorde vad han kunde för att göra huset så tryggt som möjligt. Men innerst inne trodde han att hans fru bara hade diktat ihop hela spökhistorien för att hålla honom hemma så mycket som möjligt. Fru Rets väninna Vera hade alltid varit fascinerad av spöken, även om hon aldrig hade sett det på riktigt. Men hon kände till berättelsen om spökfiskaren på Gauppholmen och var därför inte speciellt svår att övertala om ett besök. Den natten vände vinden ut mot havet. En vind som förde med sig något från den andra sidan. Något som de båda kvinnorna aldrig, under hela sitt liv,
skulle komma att glömma.
utretts ansåg det klokast att lämna ön och återvända till fastlandet. Fiskarens vålnad återsåg de aldrig. Men de som påstår sig ha sett honom låser om sig om natten. Och få är de som ger sig ut på öarna när vinden vänder och dimman stiger ur havet.